Nej, man får bara sluta slips. Man räcker den av. Var det enbart invigningen? Ja, då får det räcka. Invigningen är överstökad och gick bra. Nu kan Kjell och Rosmarie ägna resten av dagen åt att handla förbrukningsvaror och ett par nya jeans till Kjell. Så. Då känns det liksom lite lägre. Ja. Ja, vad är du på jakt efter, Kjell? Hon säger till mig att... min bror säger till mig att vi ska ha någon jeans. Jag vet inte om jag behöver det överhuvudtaget. Du behöver ha nya med mekan med bilen. Det är bra pris. Är det här smycke? Men det är ju till en häst. Nej, det är till en häst. Det är till herrar. Vad fan, det går så ut som en häst. Rosmarie, om du skulle köpa ett smycke till Kjell, vad skulle du välja då? Om jag skulle köpa till Kjell, vad tycker han skulle bära? Ja, vad skulle det vara? Ja, något sånt. Du? Men det skulle vara inte den tjej. Nu sa vi så här att om jag skulle köpa någonting så skulle jag köpa en silverkedja och sätta den i. Ja. Ja, inte det bandet. För det är mer typ unga pågar. Stanna på om. Så det tyckte jag var fel. Det var det vi sa, om. Ja, men det är det jag sa. Ja, ja. Ja, men det skulle vara ett silverkedja då. Jeans var det, va? Va? Jeans var det, va? Ja, du skulle ha jeans. Vad ska du ha jeansen till, Kjell? Tricket tvåan är ju storleken. Mm, okay. Verkar alldeles utmärkt detta. Nej, men den verkar bra. Ska du ha dem till garaget? Ja, den tar vi. Vad ska du ha dem till, Kjell? Den tar vi i garaget. Alldeles utmärkt. Man behöver inte lägga så mycket pengar bara när man ska meka med bilen i garaget. Om man har hemma dem är rent håliga nu. Så att, vad kan jag säga? Jag tar vi ett par finbrax och hissa upp bilen. Kjell, vad skulle du hellre vilja vara just nu? Ja, trädgård. Men Gino 20. Det hade suttat rätt bra. Men vi ska köra idag. Det är inte så lämpligt att hinka in en massa stänkar idag. Det går. Ibland funderar jag på vad som har fått mig att hamna här. Kan det vara nyfikenhet